vem är största playern? Och tänk på inte karaktär utan oss. I verkligheten. I verkligheten. Ja, verkligheten. Men gud, vad svårt. Ja. Oj. Oj. Ja. Nej, ska man motivera? Nej, ingen motivering. Nej, ni tar inte ingen motivering. Vem är bäst på att hålla hemlisar? Maja, 100%. Maja är jätteduktig på att hålla hemlisar. Maja är alltså bra på att hålla hemlisar. Att det är läskigt. Det finns hemligheter. Och jag fattar faktiskt inte hur du klarar det. Jag vet, alla vi tre är nog sämst. Under alla omständigheter verkligen behålla de här hemligheterna. Man kan lita på det. Det är sämst.